Maj 1956. Fotografen Sven Bokvist landar i New York. Det kommer ta över 50 år innan han får återse de bilder han tar där. Detta är den fantastiska historien om hur Sven börjar brevväxla med världens första supermodell, Lisa Fonsa Grives, och hennes make, fotografen Irving Penn. I New York träffar Sven de speciella människorna på The Framed Fame Studios. Balettdansösen Tatjana Baronova, leopardkvinnan på Coney Island med flera. Det blir ett personligt och fotografiskt äventyr som nu finns dokumenterat i boken The Pen Pals.